Där är tårarna, kolla tårarna. Shit. Alright, och bara välkommen till den video. Jäklar av oss som mår fett bra. Idag befinner oss på DreamHack. Ja, exakt. Idag ska vi kolla vad folk gör för Gucci. Förra gången var det Yeezys, men idag är det Gucci. Och den här gången har jag faktiskt bjudit in en liten entrévärd. Tjena! Och idag, det var mycket klagomål om att det gick dåligt till förra gången. Mycket klagomål att det var för grova grejer de gjorde, att de var för unga och grejer. Så jag är här för att kolla så att det går rätt till. Att lägga dem och kolla så att de har åldern rätt till, helt enkelt. Exakt, så det kommer jag göra. Vi är på DreamHack, vi har lite grejer med oss. Det här kommer bli fett nice. Och ett stort tack till vår stora sponsor MerchViden som är här och sponsrar med väldigt mycket grejer. Fredrik! Och det jag tänkte säga var att just nu på MerchSweden så har vi en julkalender där vi kommer sälja till exempel Gucci, Louis Vuitton, Supreme, Yeezys, allt möjligt nu hela december. Där ni kan gå in och köpa julklappar till era nära och kära, helt enkelt. Sen har vi även en giveaway just nu live som ni kan joina. Kolla i beskrivningen, kommer lämna länkar och allt möjligt där. Om du har till sån här video, glöm inte att lämna en like, prenumerera om det nu. Så kör vi igång och kolla vad folk gör för Gucci. Let's go! Så vår första utmaning är då ett par Gucci-tofflor. Ska vi se om vi kan få upp dem här. Ja, bra. Vilken storlek är de i frågan? Storlek 42. Storlek 42. Det man då ska göra för att kanske få dem här då, det är en liten utmaning. Utmaningen lyder så här. Du ska bada i 3 billies med kallingar och försöka krama 3 personer. Ja. Inne på DreamHack. Man ska liksom smörja in sig med 3 stycken billies, ta en dusch med 3 billies och sen försöka få en kram utav 3 personer på DreamHack. Grejen är så här, kolla den här grabben där. Den här grabben där, ja, han har gått runt och letat efter oss i, alltså hur länge då? 2 timmar och han vill göra någonting. Om du kommer ner lite lätt då. Kom ner med grabben. Ja, en applåd! Ja, har du något ID-kort eller legitimation på dig? Nej tack. Har du inte det? Nej tack. Vad heter du? Kan bevisa Hannes Andersson. Okej, ditt personnummer? 031124. Vi vill nog att du tar ett samtal till morsan. Ja, till morsan. Kan vi göra. Ja. Det är en snabbis här. Ja, okej. Ja, hallå? Jag ska göra en utmaning här och vinna ett par tofflor. Ja, är det okej för dig om jag badar i Billis? Badar i Billis panpizza. Då får jag tofflor för typ 2000. Ja, men säg bara ja så är det bra. Säger du ja? Ja, jag sa bada i Billis. Ja, är det okej för dig? Jag får ett par tofflor. Kan du säga ja för en gångs skull eller? Ja, det är legitimerat. Han ska köra. Ja, men då rullar vi mot Billis och köper. Ja, nu är det dags för dig att bada. Nej, men det är görgött. Ja, det är kallingen som gäller, vet du. Va? Det är kallingen som gäller. Ja, men jag bryr mig inte, jag har stor snopp ändå så. Då är vi då på väg till Billys för att köpa den här grabben. 3 Billys pizzor, sen är det bara av med kläderna, på med kallingarna, eller ja, kallingarna ska på liksom. Och sen är det bara att börja bada liksom. Och sen är det försöka hitta 3 stycken som vill ge en kram. Där kommer det galet. Ja, det är väldigt många som följer med. Ja, då är vi då i Billys monten och tänkte kolla vi kan hämta lite Billys här. Hur många vill ni ha? Tack för fan. Nu kör vi. Första pizzan glider in. Vi är 3 stycken här. De är igång. Alright, då väntar vi 2 minuter tills de har värmt till sig. Sen ska grabben ta en dusch. Någon sprutar bajsspray där. Fy fan vad det luktar. Alright allihopa, vi har bildat en liten ring här inne i hallen. Vi har 3 Billys redo. Och vad heter du förresten? Hannes Andersson, du ska ta en dusch nu helt enkelt. Så det är bara kallingen tror jag va, som gäller, eller? Ja, det får väl bli så. Ja, det är det som gäller va. Det är 18+. Det är gött. Det är snyggt. Om du tar upp det där. Och sen så är det bara att börja duscha. Bara klätta in sig. Det är hårda. Ja, det är bra, det är riktigt snyggt. Nu är lite rygg och... Herregud, då vill nog hjälpa sig på ryggen. Ja, riktigt snyggt. Du luktar så jävla nice, måste jag säga. För alla tjejer i alla fall kan jag säga. Sådär ja. Jävlar vad gett. Så lägger vi in här. Är det någonting kvar där? Okej, okay. Är han kvar? Är det godkänt? Är det godkänt? Ja, det är ju görgött alltså. Nu måste han försöka krama tre personer inne på DreamHack. Ja. Vem är vi krama? Hannes? Oj, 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 oj. Ja, en redig krama. Krama honom. En till, en till. En till. Du får den här. Du får den här med mig. Bam, snyggt. Fan, då har någon badat i Billys och tre kramar. Det var det så. Ja, det här är riktigt legend. Ja! Gött. Nästa utmaning är då en Gucci card holder. Ja, den ser ut så här ungefär. Med lite ormtema där. Den är jävligt snygg faktiskt måste jag säga. Och för att liksom kunna få vara med och tävla om den här rackan, då är då en lite speciell grej. Nu är det ganska kallt ute. Det är väldigt kallt ute i vattnet. Sen har vi ju Sveriges största sjö eller vad fan det är. Så jag tänker så här, vem skulle kunna tänka sig att ta dopp i en minut? No offense, men vilka är simkunniga? Han. Vem hade badbyxor? Hur taggade du? Väldigt. Hur taggade du? Ja, 100%. Båda är på. Okej, kör till ett stensaxpåse. Är ni beredda? Stensaxpåse. Den som vinner får köra. Och det här kör ni på. Fattar ni? 1, 2, 3. Det är bra. 3, 2, 1, kör. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ja. Okej. Den här grabben då ska bada. Hur gammal är du? 14. Åh jävlar, du ser galen ut. Ring morsan, fråga om du får göra det här. För vi vill inte ha några arga föräldrar. Blink. Hallå? Tysta! Alla tysta! Du sa ju innan att du kunde bada, kan jag bada? För då får jag en... Okej, ja tack, nice. Ja, hej då. Ja, det är legitimerat. Han får bada. Jävlar bra. Det där, ja jävlar, det gick snabbt där. Ja, men då tar vi oss till Vättern, va? Ja. Yes. Ja, Vättern. Ja, let's go. Alright, hålla på, nu ser vi bilen på väg till Vättern helt enkelt. Det är Vättern, va? Ja, det är Vättern. Ja, och där har vi Jakob, där som ska bada. Ja. Och han bor i Jönköping, så han hittar vägen hit. Så vi har en bil som följer efter oss här också, som också ska med helt enkelt. Och sen har vi den här grejen som man kommer få. Så han ska bada, han är tydligen redo med badbyxor och handduk. För han visste att vi skulle spela in den här videon då. Så han tänkte bara, det kommer säkert bli någon så här kärn som man ska bada liksom. Så det är helt sjukt att han är redo. Ja, vi syns när vi är framme i vattnet. Ja. Hallå. Men det var ju så mycket ljud inne på så här DreamHack, så de vill bara höra att det var okej. Jag ska bara ta ett dopp och alltså jag ska inte simma så mycket. Jag ska bara ta ett dopp liksom. Men det var okej eller? Okej. Ja. Ja. Ja, det eller? Ja, bra. Ja, hejdå. Vi ville bara säkerhetskolla så att det var okej med morsan. För man hör inte så mycket inne på DreamHack. Men han sa till henne, jag kommer bada ut och ta ett dopp liksom bara. Det är okej. Och hon sa, ja det är okej. Så allihopa, det är okej. För jag vet, det kan vara, man kan få som en chock i kroppen när man hoppar in när det är så kallt ute nu. Men många gör det efter de så här bastar och grejer. Men det är lugnt om man gör det en kort stund. Så vi sa ju 1 minut först. Men vi har valt istället att bara, han ska ta ett dopp, bara simma typ några sekunder och sen bara upp igen. För annars det kan vara riktigt farligt. Man kan få en chock om man har problem med hjärtat och grejer. Och vi vet inte om man har det, så vi vill inte riskera något farligt liksom. Så nu drar vi ut, man ska bada. Så jag kan låna en jacka och slänga fryser som fan. Tack som fan. Kan man låna mössan kanske? Ja, jag fryser här, han ska ner där i vattnet och här i alltså. Jönköping står värd. Det här är då Sveriges största sjö, va? Näst största. Eller? Ja, det lärde jag mig i geografin tror jag någon gång. Men sen fick jag fel. För jag sa Vänern till Vättern och Vättern till Vänern. Så jag fick fel där en gång, kommer jag ihåg. Då är det då dags. Är du taggad på det här? Ja, taggad. Nu är det bara hoppa i. Jag tänker så här, spring i, du ska doppa huvudet och allt. Ja. Och sen simma kanske 3 såna här. Ja. Och sen är det bara lappa upp. Ja, okay. Kör vi! Ah! Doppa! Han är bara 7! Jag tyckte det var skönt. Det är Baywatch! Det är Baywatch! Det är bra, en applåd. Jävlar, okej. Det där kan inte vara skönt. Nej, det sticker hela kroppen alltså. Ja, det gör det va? Man kunde typ inte andas. Nej. Jag säger det, shit, jag känner ingenting när jag torkar. Nej. Wow. Jag badade. Det var värt. Då säger jag bara så här, 3, 2, 1, grattis! Ja, nej, jag säger det, jag har själv badat i december en gång när det var så här kallt. Det var nästan minusgrader ute, alltså, eller så här i vattnet typ. Och då, jag kunde inte andas när jag var i vattnet, jag fick panik. Och det här, vad fan, det var bra jävla jobbat alltså. Det var riktigt bra. Som vi ser här så är det is till de här. Ja, det är is till de här. Och det betyder att det är jävligt kallt. Ja, det är för fan julafton snart och det är inte nice alltså. Eller julafton är nice, men inte att det är så kallt. Ja. Fan vad grymt, bra jobbat där. Nu drar vi tillbaka till DreamHack. Vill ni vinna ett Gucci-bälte? Ni har 18. Ja, ni vill ni vinna ett Gucci-bälte i frågan? Värt 3000 kronor. Det är starkt på det. Den som ger upp först förlorar, den andra går hem med ett Gucci-bälte. Jag drack sprit med Trinidad Scorpion en gång. Det var ganska starkt. Ja, fan, då klarar du. Du har en mål. Ja, men då är du nog. Är du på? Vill ni det här? Mot varandra. Ja, fan, du bestämmer. Nej, jag vet inte. Låt han bestämma själv. Känns så här. Okej, ska vi ha ett svar inom 30 sekunder? Bam! Du är på om jag gör det. 28. Ja, men då kör vi då. Och den sista challengen då är att man ska käka en sån här habanero, är det sån? Eller? En chili, eller vad är det för något? Carolina Reaper, va? Jag har ingen aning vad det är för något. En jävligt stark grej helt enkelt. Och då är det två stycken som ska utmana varandra. Och de ska käka och tugga och svälja samtidigt. Och den som först börjar dricka vatten, den är ute. Och den andra vinner ett Gucci-bälte värt ungefär 3000 kronor. Det är sista tävlingen och där kommer bli maxat som fan. Nu kör vi. Alright, så då kör vi en till, vad heter du förresten? Filip. En till Filip, bam. Och så har vi en till Rasmus. Till Rasmus, sådär ja. Snyggt. Lite regler, lite snabbt då. Ingen dricka, ingen skrap, ingen ketchup på 5 minuter. 5 fucking minuter, spillen. Nej jag ska bara, det är nej men det vi kör då är att ni ska liksom trycka i hela i munnen, va? Var det va? Ja. Ja, så det är bara den där lilla granen kvar. Tugga, och sen ska ni svälja, ni behöver inte svälja hela såklart direkt, men alltså ni ska svälja någonting så här. Och sen jag tänker liksom minst en 20-30 sekunder va? Nej, en minut innan man får upp. Ni måste tugga och svälja. Tugga och svälja, exakt. Sen, ja, den som tar vattnet först och börjar dricka, den är ute. Jag tänker så här, jag öppnar upp den här korken åt er. Vi måste ju svälja. För det här, de kommer bara dricka. Vi har bara öppnat upp den här. Så reglerna är lätta liksom. Den som först kommer ta vattnet och börjar dricka, den är ute. Och då har den andra automatiskt vunnit. Så när ska vi köra igång då? Och om man inte sväljer så är man också diskad. Ja, exakt. Det är såklart det måste. Är ni redo? Det är väldigt fan. Då kör vi på 3, 2, 1. Okej. Kom igen. Allt är mentalt. Allt är mentalt. Okej. Det sitter i hjärnan. Åh jävlar, har någon. Det är jävligt starkt. Har du svalt? Nej. Vad känner ni? Jag åt det. Det bra. Jag känner styrkan även hit på. Alltså det bränner ju lite. Vadå bränner? Att de fortfarande kan snacka där, jag tror det. Gråter eller? Ja, det kommer lite tårar nu alltså. Nu är det bara att kolla vem som klarar sig längst. Det finns vatten där, ser du? Ja, det finns ju vatten här. Hur gott skulle du jobba? Helvete. Nej, jag gillar inte starkt. Okej, var det jävligt starkt? Det var jävligt starkt. Det var jävligt starkt, okej. Då hör ni det, ni hör. Det växer också, det växer. Ja, det gör det ju. Det börjar komma svett och tårar, ser jag. Mm. Ja, men det tillhör ju. Känner man blir röd ju. Nej, det är inte svårt faktiskt. Helt ofarligt. Hickan kan förekomma. Nu är fan illa. Där kom den. Ja, nu börjar det svåra sig lite. Mm. Nu. Ja, ni är uppe på 1 minut. 1 minut och 10 sekunder. Det är riktigt bra jobbat kan jag säga. Vem ger upp först? 3000 spänn, Gucci-bälte. Det är bra timlön grabbar. Håll ut. Vem ska få det? Det kan vara ni vill med liksom va? Du? Eller du? Nej, vänta. Ligger där. Åh jävlar, det bränner i magen också. Magen? Ja, det kommer ner till kaggen sen liksom. Ja. Jag tänker såhär, det är som harakiri när man ska skita ut det. Det kommer nog göra ont. Ja, det är som att skita lava och torka sig med brännäs. Nej! Åh jävlar, han gråter. Där är tårarna, kolla tårarna. Shit. Nej! Det är inte värt det. Det är inte värt det. Det får du kan. Ja, snabbt. Bra kämpat. Nästan 1 minut och 5 sekunder. Ja, det där är bra. Det är jävligt bra. Finns mer dricka där va? Det är aldrig mer. Du psykan som fan. Du tog ju så att det inte var någonting. Jag fick liksom hålla tillbaka tårarna för att vi har lite så här status check. Men fråga så här, hur mår ni nu? Skit fan. Alltså, om vi frågar så här, vad är det värt det? Alltså det var inte... det känns... ja, för jag är fan inte värt det. Men för dig var det värt det? Alltså det känns ju gött att vinna. Ja, exakt. Det är alltid gött att vinna. Men det får vi se, för nu får vi se hur länge man får lida för det här. Härligt det. Går det bra? Nej. Alright allihopa, då har jag faktiskt inga Gucci-grejer kvar. Vi har gett bort allt nu och jävlar det har varit fett kul. Folk gör verkligen sjuka grejer. Och på DreamHack då, alltså folk bokstavligen skiter i. Det finns inga gränser här, ska man kunna säga. Jävligt kul att testa på det här. Tack till MerchSweden som var med och sponsrade lite. Och tack till en annan Pablo som var med och sponsrade lite också. Om ni tycker, glöm inte att lämna en like. Prenumerera på kanalen om du är ny. Kommentera om du hade gjort de här grejerna för Gucci-saker. För jag vet inte fan om jag hade gjort det. Det hade varit kul att kolla om ni hade gjort det. Glöm inte att följa på Instagram också. Link down below. Annars har KingComp. Det är klockan.